Detta inslaget sponsras av Stars and Stripes grill och sportsbar. WIP VIP Mats Svensson Bil AB Blomsterkiosken. Ja, mina vänner, glöm nu inte att allting finns samlat på kkan.se, både video och text. Kära tittare och lyssnare, kkan är tillbaka och jag står här med Tobbe Karlsson, en av våra tränare. Tobbe, vad säger du om matchen om du börjar med din analys först? Ja, jag får väl ändå säga att det är lite hafsigt faktiskt. Framförallt första perioden så vi hamnar ju 2-0 underläge redan efter 4 minuter eller någonting. Ändå startar vi upp med ett par tre bra byte faktiskt, men det var mycket hugg och slag upplever jag det som, och kom väl in lite där. Spelade inte så rakt som vi ville göra, så att, men vi vann matchen, det är ju det viktigaste. Jag tycker Tobbe att i första perioden det känns som att de skjuter en impuls. Det är felskott i sargen, de har två chanser båda gå in. Ja, så är det. Det är nästan så att de inte förtjänar målen på något vis. Va? Men så är hockeyn ibland, att det dyker upp slumpchans och nu satt de två. Men det var ändå skönt att kunna vända tillbaka det redan i första perioden så att vi hade 2-2. Då. Absolut. Sen i andra perioden så räknade jag när vi hade gått ungefär 9-40. Då hade Rödöver haft ett skott på mål och det var på en röda linje faktiskt. Ja, men det är helt klart. Vi var det klart mycket bättre laget. Så, men det blir ändå en svår match att spela. För att när man är så pass mycket bättre som vi ändå är, va, så blir det ju att det blir väldigt mycket statiskt spel i anfallszonen. Och det är klart att de jobbar ju hårt där. Och det blir inte den här fartfyllda hockeyn som man är van vid. För att vi får ju aldrig tillfälle att kontra exempelvis och komma genom mittzon i hög fart. Som jag tycker ändå att det är en av våra styrkor. Ja, man såg att de var oerhört rädda för oss, men de kunde släppa till några hål. Deras ytterbara såg på backarna låg ju supertätt. Ja, de jobbade ju stenhårt. Och sen måste jag säga att de hade ju en riktigt bra målvakt. Alltså, han gör ju en kanonmatt. Absolut, han var levande väg. Ja. Sen gör Patrik, det är en jättejobbig inledning. Patrik kommer, måste man säga, det är en mardröm för alla målvakter. Ja, han kan ju inte göra speciellt. Nej, men det blir ju ändå mardröm i den situationen. Sen spelar han in sig i matchen och gör ett par riktigt kvalificerade räddningar, framförallt i tredje perioden. Ja, det gjorde han, och det ska man ändå ha klart för sig. Det är ju enormt svårt när det kommer ett skott någon gång ibland bara, och blir det ändå. Ja, ofta blir det ju svåra avslut att ta då, men han gör det fantastiskt bra. Hur är det, Tobbe? Vad tycker du vi ska ta med oss på den här matchen? Ja, men vi har ju fått åka skridskor, vi har ju fått göra en, det blir ju ändå en genomköra, så vi åkte mycket skridskor, det gjorde vi ju. Men jag tycker ändå att vi släppte pucken lite för sent för att Jan och jag ska vara nöjda i alla fall. Är ni nöjda med den nya lansen som vi körde på idag? Kan vara svårt att säga. Det är svårt att säga, vi ruskar ju om lite i leden och så vi vet ju inte riktigt än vad det här hamnar, men vi ville prova något nytt idag och då gjorde vi det. Jag önskar er några fortsatt goda träningsdagar här nere i Danmark, vårt grannland. Och sen syns vi i Telenor. Det gör vi. Tack så mycket. Och glöm inte, du vandrar ensam för. Det är vi som är KK.